Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom 10 potenser. Om du vill hänga med så finns den för att börja med i sidan 48. Det finns en ruta där som du kan se med blå ruta. Till exempel 10 upphöjt till 9, det betyder att det här har du ett med 9 nollor. Så 10 upphöjt till 3, det är ju ett med 3 nollor. Så den här berättar hur många nollor man har. Okay. Men om det är ju negativ, det kanske det inte är så lätt. Vi har ju 10 upphöjt till negativ 1 till exempel. Och sen, vi kan börja med 10 upphöjt till 0 istället. 10 upphöjt till 0. Om du kommer ihåg räkna regler för potenser, alla tal med 0 är ju upphöjt till 0 är ju 1. Okej, 10 upphöjt till 0 är ju 1. Vi har ju visat den. Och sen får vi negativ, som jag har sagt innan. Det finns osynlig här. Så byter vi platsen en tiondel upphöjt till 1, det blir positiv. Så den här är 0,1 som de har visat i den här blåa rutan. Så 10 upphöjt till ne negativ 3 betyder vi har, om vi byter platsen igen, så 1 genom 10 upphöjt till 3 eller 1 tusendel. Det är 0,001. 1,001. Och sen fortsätter det till vilket tal som helst egentligen. Men kom ihåg att 10 potenser har basen 10, därför den heter 10 potenser. Ingår i 10 potenser den som kallas grundpotensform. Det ser ut så här. A multiplicerar med 10 upphöjt till x till exempel. Men A är större är lika med 1 eller mindre än 10. Mindre än 10. Så vi ska bara ha ental. Vi ska vara ental och sen decimaler. Så till exempel jag har 34. Så det här är ju 3 multiplicerat med 10. Men om jag har 340, då har jag inte 34 multiplicerat med 34. 3,4 ska det vara där uppe. Varför missade jag den? Tänkte väl att någonting är fel. Tre kan vara fyra där. Multiplicera med 10. Men om jag har 340, jag kan inte skriva 34 gånger 10. Det går inte. Jag måste skriva 3,4 fortfarande. Multiplicera med 100. Eller 3,4 multiplicerar 10 upphöjt till 2. Den är 100 är 10 upphöjt till 2. Ser du att den här är ental och sen decimal. Så är det bara. Bara ental. Du ska inte ha någon tiotal när du skriver i grundpotensform. Så till exempel, du har 8, 0, 50 och sen 0, 0, 0. Så ser jag att det är 8 miljoner. Vad kan man göra? Flyttar man kommatecken? Så här är det sista, där kommatecken just nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det betyder att du har 8,05 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. När du har ett stort tal, då har du positiva exponenter. Kom ihåg det. Om du har ett stort tal, du har positiva exponenter. 4500 är ju 4,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Alltså 1, 2, 3. Därför att det är stort tal. Men däremot om det är litet tal, till exempel 0,008. Vi flyttar den här. Det här betyder 8 tusendelar. Eller 8 multiplicerar med 1 genom 10 upphöjt till 3. Så kom ihåg den. Vi kan byta platsen på dem. Så har vi 8 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 3. Man kan byta platsen på dem. Men samtidigt, vi måste
göra till negativ. Okej? Eller du kan tänka på så här. 1, 2, 3. Men du ska tänka att det är ett litet tal. Så när det är negativa tal, negativa exponenter, det betyder att du har ett litet tal. Så jag har 0,45. Så det här är 45. 4,5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 1. Här är det. Så. Det är en gång bara, så det är upphöjt till negativ 1. Okej. Däremot om jag har 8000, så är det 1, 2, 3. Det är också 3. Men då är det positivt, därför att det är ett stort tal. Så kom ihåg den. Positiva exponenter är stora tal. Negativa exponenter små tal. Okej? Och sen ses vi igen när vi ska när du ska ha potenser med räknare senare. Men innan vi går vidare tänkte jag att vi ska titta på några exempel som finns i boken. Till exempel 8 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 4 och sen 2 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 7. Så ser du att den här är ju, du ska räkna först med den här, så har du 4 multiplicerat med, det är 10 upphöjt till negativ 4 minus negativ 7 som du har lärt dig i hur man räknar med potenser. Så har vi 4 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Därför den här blir positiv. Så, det finns ju olika sätt att man kan räkna ett tal, men man vill förenkla så skriver man i grundpotensform. Okej. Ja, som sagt nu, jag går vidare här nu. Vi ska titta på sidan 50 och 51 och 1179 till 1199. Det är inte så många. Och sen tittar vi igen till nästa genomgång och jag hoppas du är där igen. Ha det så bra.